varit mitt stora intresse som cancerläkare, det har varit att utveckla nya läkemedel eller att vara med och utveckla den. Jag har ju då varit den person som har anlitats av olika företag för att testa läkemedel i olika på patienter. Och jag har gjort flera, både fas 1-studier, fas 2-studier och fas 3-studier. Och de här är ju väldigt olika. Fas 1-studier har man ju enstaka patienter med och provar för första gången ibland first in men, alltså första som uttaget får medlen. Då kan man namnen på alla patienter och alla som är med. Och sen fas 2, då är det ju 40-50 kanske som är med. Och sen fas 3, då kan det vara 500-800 med och massa olika centra. Men det har varit väldigt spännande att få ha en sånt arbete, för att dels har vi ju sett att många av de här studierna har gett resultat så att vi har fått in läkemedel i rutinbehandling. Men det som också har varit väldigt spännande, det är att se vad som händer när man ger nya läkemedel vad gäller normala immunsystemet. Normala immunsystemet är ju ett enormt intressant system. Och det speglar ju verkligen covid nu, vilka luckor det finns. Här kommer ett virus som på något sätt har ett beroende och ett samspel med immunsystemet som är liksom helt nytt. Där olika delar av immunsystemet kanske har betydelse, och T-cellerna har ju plötsligt kommit i ropet. Och det har ju varit ett av mina stora intressen att syssla med T-celler. Så att det för mig är covid väldigt, väldigt intressant, så länge man inte själv drabbas av det. Uppsala, vi har ju haft förmånen i Uppsala att flytta in ett nytt hus. Här. Ser ni min pil? Ja. Så har vi fått flytta in ett hus. Vi var ju en gammal byggnad här nere förut från 60-talet. Och precis innan covid bröt ut så flyttade vi in i det här huset. Vi har inte hela huset, men stora delar av huset har vi. Då flyttade vi in och fick enkelrum till alla. Med den fördelar det finns en del nackdelar också tycker jag. Men fördelen var ju nu med covid att vi ville inte stänga ner vården på samma sätt. Och faktiskt är det så att vi på onkologen i Uppsala så har vi gått ner 6% de här covid-månaderna. Jämfört med England som gick ner 30% i cancervården. Så vi har haft ganska begränsade neddragningar. Och 6% är alltså nya remisser som kommer in. Och det är ju för att säkert att man har sökt mindre för olika besvär under covid. Men det är en ganska marginell nedgång i remisserna. Så vi har kunnat bedriva verksamheten ganska utan större problem faktiskt under hela covid-epidemin. Och inte haft några stora utbrott på kliniken. Så vi har klarat oss bra. Jag tänker prata om idag, det är de nya läkemedel. Jag tänker, som det blir ju lite urval här på nya läkemedel. Jag tänkte börja med bispecifika antikroppar. Gå över till CAR-T. Och sen de här läkemedlen där man kopplar antikroppar och integrerar ett cytostatika i antikroppen. Som heter Kinderägg. Man får flera effekter i samma boll. Tala lite om B-cellreceptorhämmare och BCL2-hämmare. De nya läkemedlen bygger väldigt mycket på, det är ju den här strukturen. Alltså att det finns små gafflar i kroppen som känner igen ett antigen på cell. Det här är cellytan. Och det här är väldigt specifikt för olika strukturer. Och ni som kan gissa vad det här är för antigen. Det är då rituximab. Förlåt, CD20. Och det här är rituximab. Men det är den här delen som är så spännande på rituximab, som kan binda till en specifik del av en struktur på cellmembranet. Och sen den här andra delen, den är mer till för att attrahera T-cellerna i immunsystemet att angripa den här cellen. Så det är också viktigt i och för sig. Och den här strukturen, den
den finns då på immunglobulin, de här som flyter omkring i blodet. Och det är ju B-cellerna som producerar såna här antikroppar som är riktade då specifikt på olika ställen. Och det är det vi mäter nu i de här covid-testerna. B-cellernas antikroppsproduktion. Men sen har vi T-cellerna. Och T-cellerna, de har också den här strukturen. Men då sitter den på själva cellen. Så det kallar man ju för en cellulär immunitet. Och då blir det mycket svårare. Här sitter det fastbundet på cellerna. Här kan man inte ta ett blodprov och mäta det. Utan ska man göra mätningar på vad T-cellerna är riktade mot, då måste man odla upp cellerna och så utsätta dem för det här ämnet, till exempel covid. Och så se om T-cellerna reagerar på det här viruset. Och det är en väldigt bökig undersökning som man bara kan göra på ett fåtal personer. Så sammanfattningsvis, känner igen antigen. En T-cell kan känna igen det genom att det sitter på cellytan. Och B-cellerna producerar de här immunglobulinerna som känner igen samma struktur då. Rituximab, det var den första antikroppen som kom. Och det revolutionerade ju behandlingen, och det är nu 22 år sedan som den kom. Och det var väl ungefär då den här föreläsningen var, tror jag. Eller hur, Liselott? Och det har ju blivit en vardag nu i vår cancerläkemedel. Och det här är en av de första studierna som visade att gav man en standard cytostatika behandling och lade till rituximab så lyfte man resultatet rejält. Och det här är aggressiva B-cellslymfom. Och här tog man bort ungefär 30% av återfallen. Tog man bort genom att lägga till rituximab som nästan inte har några biverkningar. Så det här var ju dramatisk förbättring, tycker jag. Det är sällan man ser sådana förbättringar i cancervård om man lägger till ett ämne till standardbehandlingen. Man gör de här antikropparna, det kan vara intressant att veta hur man gör, för att man använder mjältens celler, och sen så fuserar man dem med celler från myelomceller som är upplodlade. Man använder alltså mänskliga myelomceller, och de får fusera med mjältens celler. Och då får man en produktion av antikroppar. Och de här kan man styra då att de producerar då till exempel rituximab. Det är lite bökigare än att göra andra läkemedel som tabletter som man kan göra stora kemiska, liksom, ungefär som i köket. Det här fordras lite mer tricks för att få fram de här antikropparna. Nu har det kommit bisimilar till Maptera. Och vi har ju då Truxima och Rixaton. Och många har ju gått över till de här bisimilars. Och de är ju enligt Läkemedelsverket likvärdiga. Och här kan vi se vår kostnadsutveckling på rituximab från november 2018 till mars 2020. Och det här är varje stapel är en kostnad då, det här är 500 000 kronor. Så från att ligga här borta på upp mot 1,5 miljon per månad, inte alla månader men många. Så när vi förde in det här, då är det så att den blåa, det är blåa och ljusblå är biosimilars, och det röda är Maptera. Det här är bara kostnaden, så att det är ju många fler behandlingar då, eftersom man får mycket mer för kronorna här. Men som ni ser så har vi gått ner till en väldigt låg dos Maptera nu. Och så ger vi alltså biosimilars istället då. Det är ljusblått och blått. Och då har vi kunnat sänka månadskostnaderna med ungefär hälften när det gäller rituximab. Och det här är viktigt när vi ska föra in nya läkemedel. Vi behöver ju, de gamla läkemedlen måste bli billigare för vi ska få råd med de dyra läkemedlen. Nu kan jag börja med de bispecifika antikropparna. Och då kopplar man ihop två stycken sån här
gafflar som kan hitta olika strukturer. Och då kopplar man en som kopplas till T-cellen och sen kopplar man den andra till B-cellen. Och så får man ihop då, tvångsmässigt får man ihop den här B- och T-cellen. Det här är en annan bild som beskriver lite annorlunda bra. Det här är den sjuka cancercellen som uttrycker CD20 på ytan, vilket B-lymfocyter gör, B-lymfomen. Och så har vi en antikroppen som vi producerar då som ett läkemedel. Och så binder den här till CD20 och så binder den här till CD3. Och så för man ihop den här T-cellen då, som är en mördarcell som äter upp den lymfomcellen. Och här sker det en väldigt stor läkemedelsutveckling just nu, där flera bolag har sin variant av den här bispecifika antikroppen. Roche har två produkter som de håller på att utveckla. Genmab har en, och en firma i England har ytterligare en. Men det finns ju fler som är på väg att skapa sådana här bispecifika antikroppar. Och det här är en patient från sista stora cancerkongressen i USA som hade fått sådana här bispecifika antikroppar. Och man såg den här dramatiska förbättringen då med enbart bispecifika antikroppar. Det här är en PET-bild där man får glukosupptaget i tumören i lymfomet lyser. Och sen när han fått behandling så var det någon liten fläck kvar. CAR-19 är ju lite grann samma andas barn, där man har T-cellen och sen kopplar man den här gaffen som känner igen en antigen på T-cellen, och så får man ihop en B- och T-cell. Så det innebär att de bispecifika antikropparna, de kommer bli en konkurrens till CAR-19-behandlingar, som det är lite grann samma princip. Jag lämnar bispecifika antikroppar då, och jag kan bara säga att Sverige, jag kan bara se från Uppsalas perspektiv, och vi är erbjudna av att med flera studier nu med bispecifika antikroppar. Och vi kommer välja, i alla fall vara med i en eller två sådana studier. CAR-19 då, som jag började prata om, det är en behandling där man tar ut blodet från en patient och sen fixar den här strukturen då via labb. Och där hade jag förmånen att komma in i den här behandlingsmöjligheten väldigt tidigt. Så vi började 2015-2016 började vi behandla patienter tack vare ett samarbete med Houston i USA. Och hittills har vi behandlat 35 patienter med den här antikroppen. Och det är precis som du säger, Liselott, att det var ett väldigt stort intresse att vara med, och det var ingen som sa nej som fick frågan om vi ställer upp på den här experimentella behandlingen. Nu så har det kommit kommersiella. Vår produkt blev aldrig en kommersiell produkt. Dels är det en väldig konkurrens. Det var många som gjorde såna här CAR-T-celler. Och dels var det så att den som Baylor och Uppsala utvecklade är troligtvis inte den allra bästa. Den har inte riktigt samma kraft som andra antikroppar. Så att vi har inte riktigt utvecklat den nu, utan den tuffar på lite grann. Men det som kommer in nu på svenska marknaden, det är ju de kommersiella produkterna. Och det är två stycken som är godkända redan. Det är Gillets Yervoy och det är Novartis Kymria. Och sen kommer Bristol-Myers / Seljens Transgen som den tredje som är på väg in nu, som ligger för godkännande. Och de är ganska lika de här om man ser på
Det här är ganska små patientmaterial, men man har alltså en komplett remission på ungefär hälften. Och sen har man ett antal patienter som har bestående kompletta remissioner. Än så länge ser vi ingen stor skillnad i effekt mellan de här tre. Det krävs mycket större studier för att kunna se en sån skillnad. Som ni ser så är det ju relativt få patienter här behandlade i de registrerade studierna. Sen finns det många fler patienter, tusentals patienter som är behandlade i andra studier som inte är registreringsstudier och som också är på vanlig basis, alltså utan att vara med i studier. Och det här är de här tre, alla de här tre CAR-T-cellerna har en överlevnadskurva som ser ut så här ungefär. Och det här är alltså återfall av aggressivt B-cellslymfom. Och normalt sett så går den här kurvan brant ner. Och som ni ser här så viker den här kurvan av. Så att vi har ett antal personer som får sån här behandling som blir långtidsöverlevare. Det är väldigt sällan man ser någon långtidsöverlevare efter 1,5-2 år när man har ett återfall av aggressivt B-cellslymfom. Så att det här är väldigt stort intresse i världen med att kunna starta sån här behandling. Och vi behandlade under 35 patienter. Vi har nu sedan ett år tillbaka kommersiellt behandlade patienter. Och då trodde man att det skulle bli många patienter behandlade. Men det är 5-10 patienter behandlade i Sverige hittills. Och vad beror det på? Ja, det beror på dels att det är ganska svår logistik. Man ska skörda patienterna, alltså ta blodprov. Man ska skicka cellerna. Skörda gör man det också i de här kommersiella, gör man det med leukapheres, alltså man låter blodet gå igenom en maskin. Det är inte bara ett vanligt blodprov som vi gjorde i vår studie. Sen ska de skickas till USA än så länge. Och sen ska de hem. Även under covid-tider ska de här flygen fungera. Sen ska man kanske förvara dem ett tag innan man ger dem. Och så ska man ta hand om biverkningar. Så det här är ju en logistik som är ganska jobbig. Och skulle man få en bispecifik antikropp som är lika bra som CAR-T, då är det självklart mycket lättare med det konceptet. Sen har vi en annan faktor också, det är att det är extremt dyrt. Varje behandling kostar, vi vet inte, de är hemliga, men i USA kostar de 3,5 miljoner. Och jag skulle tro att det är lite billigare i Sverige, men inte så mycket. Och det har gjort att de ekonomiska processer som finns på varje sjukhus klarar inte riktigt av en sån här behandling utan att älta frågan fram och tillbaka och kanske tillsätta medel. Det är synd att staten inte har gått in och gett någon form av klumpsumma till det här som man gjorde till exempel för hepatit C. Där gick man in och sponsrade behandling. Biverkningarna som man ska ta hand om, det är det cytokinstorm. Här har vi också sett det här vid covid att de får ungefär liknande cytokinstorm som våra CAR-19-patienter får. Våra CAR-T-cells-patienter får. Eller som vid svår influensa. Det är alltså immunsystemet som drar igång alldeles för hårt och ger livshotande symptom. Man kan också få påverkan i CNS. I hjärnan alltså med olika symptom som troligtvis beror på att det blir läckage i kärlen. Och det är också orsakat av immunsystemet som reagerar på ett övernaturligt sätt. Det intressanta är, tycker jag, med tredje nu kommersiella CAR-T är att den förefaller av mindre biverkningar. Det är alltså Bristol-Myers-Celgene. Bristol-Myers gick ihop med Celgene, så det är därför som jag säger så. Där har vi bara 2% svår cytokinstorm. Och det är alltså betydligt mindre än vad som är rapporterat från de andra två. Och det är 10% svår CNS-biverkan. Det är också lägre än vad man rapporterar i de andra två studierna. Så just nu så hoppas jag att det här kan komma in på marknaden då, eftersom det är mindre biverkningar. Och då kan man göra det här polikliniskt. Man behöver inte ligga inne under många dagar. Det är också ett problem med vårddagarna.
Det här är en bild på en sån här påverkan på CNS, och det här är en magnetkamera. Och då ser man att det blir ödem, det vita här, det är ödem. Så man får ödem på olika ställen i hjärnan som ger problem. Kan ge svårt att hitta ord och kan till och med ge medvetslöshet. Och det finns några enstaka dödsfall beskrivet, fast det är inte många. Det brukar gå över av sig själv efter ett tag. Ja, frågan är alltså om bispecifika är lika bra som CAR-T-celler. Det är mer praktiskt och på sikt så kommer det säkert bli billigare eftersom produktionen är enklare. När det gäller T-cellerna, och det är kanske därför det är så komplicerat med just T-cellsidan och det här med covid-19, att man inte riktigt förstår det, det är att det finns regulatoriska T-celler som skyddar andra celler och även cancerceller. Och varför behöver vi regulatoriska T-celler? Det är för att vi inte ska få autoimmuna sjukdomar. Autoimmuna sjukdomar är ju när immunsystemet ger sig på någon vävnad som den inte ska ge sig på. Och är det leder så blir det ju reumatoid artrit till exempel. Och de regulatoriska T-cellerna, de ser till att inte immunsystemet får chans att attackera frisk vävnad. Och sen har de här cytotoxiska T-cellerna då som angriper om de regulatoriska T-cellerna inte funkar som de ska. Och även cancercellerna, de är ju luriga cancercellerna, för de använder sig av olika mekanismer i kroppen som finns normalt. En cancercell omger sig av sådana här regulatoriska T-celler så att de gosar in sig här, och så kan inte kroppen känna igen cancercellerna eller lymfomcellerna, och på så sätt så kan de växa till. Vad som har hänt nu det är att vi kan blockera de här regulatoriska T-cellerna med en antikropp. Och det är de här PD-L1-antikropparna. Och när vi då blockerar den här regulatoriska T-cellen, då får mördarcellen chans att angripa cancercellen. Och det här fick man ju Nobelpris för, jag tror det var 2018. Hjälp mig om det är fel. Åren går så fort. Och då fick man det, för det blev ett otroligt genombrott i melanom, där man lyfte överlevnadssiffrorna dramatiskt från några procent långtidsöverlevande till 30% långtidsöverlevande. Och sen lungcancer har också slagit igenom väldigt starkt. Så nu är det förstahandsbehandling för lungcancer. Man ger det för lungcancer ger man ihop med en enkel cytostatika behandling. Jag har lymfomen fått någon nytta av de här PD-1-hämmarna? Ja, det är Hodgkin som har fått nytta av det. Och det är faktiskt så att det är den diagnos som har bäst resultat om man ser på remissioner. De flesta som har Hodgkins lymfom svarar på en PD-1-hämmare. Några för gott, andra under en period. Det här har inneburit ett stort lyft för Hodgkins lymfom som siktar på vanlig behandling. Det här var en av de första patienterna som var med i den studien. Vi var med i den studien som gjorde att det blev registrerat, det här läkemedlet. Här har han ett lymfom här mellan lungorna. Det där är kärl som går med. Och här ser man lite kanten på hjärtat, och det här svarta är lungorna. Men det här är lymfomsjukdom. Och här ser man bäst på den här. Det är en PET-undersökning. Här, då ser man de här sjuka körtlarna på bättre sätt. Och så efter enbart PD-1-hämmare så gick den här patienten i komplett remission. Här är en annan PET-bild där man färgar lymfomsjukdomen. Och som är bara PD-1-hämmare så försvinner den här färgen. Det innebär att den inte tar upp glukos, så att det lilla man ser är kvar. Där ser man lite kvar, men det är död vävnad. Det är fördelen med PET att man kan, även om det är på datortomografi är kvar en förändring, kan man se om den är levande eller inte genom att man sprutar in den här isotopen som är kopplad till vanligt socker.
Är det någon som har läst Charmen med tarmen så är, tycker jag det är lite intressant. Den går att köpa på alla butiker som finns nästan, ICA och sådär. Och den säger ju att bakterierna i tarmen är viktigt. I boken så är det allt kan förklaras av bakterier i tarmen. Och det kanske är lite övertolkningar, men vi har sett att bakterierna i tarmen är faktiskt ganska viktiga och för ett fungerande immunsystem. De tarmbakterier man har, de interagerar med T-cellerna. Och ska man ha en bra T-cellsfunktion, då ska man ha en bra tarmbakterieflora. Och det är till och med så att vi har lite samtal här med en firma som tillverkar fina tarmbakterier från en norrman som aldrig har fått antibiotika hela sitt liv. Att det är möjligt att man ska ge sina patienter bra tarmbakterier innan man ger immunologiska behandlingar. För att ger man antibiotika innan man ger sån här PD-1-hämmarbehandling så går det sämre. Även kortison går det sämre för. Jag tycker det är väldigt intressant att tarmen har fått sån uppmärksamhet nu vad gäller immunsystemet. Ännu så länge vet vi inte exakt vilka bakterier som är viktigast. Och problemet är ju att tarmen innehåller 50-100 000 olika sorters bakterier. Och vi vet inte vilka som är bäst. Då går jag över till antikroppar som är kopplade till cytostatika. Och det här är en marknad som växer. Det innebär att man tar sin antikropp och så placerar man cytostatika bundet till antikroppen. Och sen sprutar man in där i blodet. Antikroppen söker sig till lymfomcellen. Och då gäller det att hitta en antikropp som sugs in i lymfomcellen. Alla antikroppar gör inte det. Dels bara skalas av från cellytan. Men en hel del antikroppar sugs in i cellen. Och när den kommer in i cellen så finns det i cellsaften så finns det enzymer som bryter ner de här kopplingarna till antikroppen. Och så frisätts cytostatika inne i cellen. Så det här är en slags målriktade robotar kan man säga som bara går på lymfomceller. Och i det här fallet är cytostatika vi använder, det liknar vincristin som är alltså en hämmare av den här strukturen som när cellen ska dela sig så ska den dras isär cellen. Och de här strukturerna hämmas och då kan inte en cancercell dela sig. Sen när cancercellen dör, då kommer det ut lite grann i blodet. Så att det är inte så att allting ligger insluten i cellen, utan det kommer ut lite i blodet. Så att man får en del biverkningar av den här behandlingen. Men det är mycket mindre än om man skulle spruta den här cytostatikan och att det inte var bundet till antikroppen. Och det som den första som kom med den här, det är då Adcetris som vi nu har haft ett antal år. Och vi har haft stor glädje av, framförallt vid vissa T-cellslymfom. Och även vid Hodgkin så har det blivit ett registrerat preparat. Och från att ha funnits till patienter som har återfall så börjar vi nu mer och mer använda det här i primärbehandling. Och ett exempel på det här det är de T-cellslymfom som uttrycker CD30. Och det här är en amerikansk studie där man har antingen gett CHOP som är ju det är husets vin när det gäller cytostatika och O:et står för vincristin. Och så har man bytt ut vincristin då mot Adcetris. Och så har hälften av patienterna fått det här och hälften har fått det här. Och det är ganska många patienter som ni ser här. Det är 500 patienter och det är ett väldigt stort antal för att vara ett sånt här sällsynt lymfom. Och det här är då sjukdomsfri överlevnad
Och då ser man att för de som har fått då Adcetris istället för vinkristin så går det mycket bättre. Så nu har det kommit in i primärbehandling på T-cellslymfom. Och på Hodgkin så har vi en studie just nu där vi undersöker Adcetris på primärbehandling. Det är kul med T-cellslymfom, det har inte hänt något på T-cellslymfom sen CHOP-behandlingen kom 1975. Så att först nu känns det som att T-cellslymfomen har lyft med den här Adcetris. Lite grann har hänt, men det har varit krusningar. Det här är i alla fall ett rejält lyft som nästan är lika stort som för rituximab för B-cellslymfom. Här kommer en nästa som kommer in på marknaden nu. Heter polatuzumab. Och det är en CD79-antikropp. Och den är alltså inte på T-cellslymfom utan på B-cellslymfom. Och den är också kopplad då till vedotin, samma som Adcetris. Så att det är precis samma princip som Adcetris, bara man har bytt ut antikroppen som nu är riktad mot en B-cells struktur. Eftersom B-cellslymfomen är 90% är ju B-cellslymfom, eller 80% i alla fall, så blir ju det här en mycket större läkemedel om det är så att det kommer in i behandlingen. Och det här godkändes nu förra veckan av NT-rådet. Det är något som man kan ge om man har råd, för det är också fruktansvärt dyrt. Och här pågår det, här ska vi starta studier nu för äldre patienter. Det är ju så med studier att många får inte vara med i studien för att man är för gammal. Och nu kommer vi göra en studie där vi tar det här konceptet och lägger till polatuzumab till vanlig behandling för de som är över 80 år. Eller om man är över 75 år och har andra sjukdomar som gör att man inte vågar ge full behandling. Och den behandlingen kallar vi ju för mini-CHOP. Det är alltså husets vin men bara halva flaskan som de som är över 80 får. Och anledningen till att det är så, det är för att man tar för stora risker om man skulle ge hela flaskan. Det blir risk för livsfarliga infektioner. Så en halv CHOP där man byter ut polatuzumab mot vinkristin i en mini-CHOP-kur. Men då blir det ju så att hälften får den här kombinationen med det som är spännande och hälften får standardbehandling. Och där är ju ett problem att man måste göra den här typen av studier. Men alla myndigheter säger att vi måste göra de här studierna. Vi kan inte föra in det här utan att göra studier både i återfallssituationen och i primärbehandlingssituationen. Men här hoppas jag att vi kan börja ta in patienter nu i september. Den har väldigt lite biverkningar, den här polatuzumab och även Adcetris. Det är nerverna som kan ta stryk av den här vinkristinliknande här behandlingen. Men även vinkristin ger ju det, så att det är egentligen ingen skillnad på biverkan genom att få standardbehandling och tillägg av den här substansen. Eller utbytt kan jag säga är bättre. B-cellreceptorhämmarna har inneburit väldigt mycket för framförallt patienter med kronisk lymfatisk leukemi. Och från att ha gett cytostatika vid diagnos så får ju fler och fler patienter ibrutinib. Som första linjens behandling. Och alla de som har den här genetiska förändringen P53 som är om man har en mutation i P53, då fungerar inte cytostatika, för att cytostatika är beroende på att man har ett friskt P53.
Och för de patienterna så är inte cytostatika något alternativ, utan då är det alltid ibrutinib. Ibrutinib har ju funnits på 7-8 år på marknaden nu. Men den utmanas nu av acalabrutinib och sanabrutinib. Alltså två preparat som också är B-cellreceptorhämmare. Det här är alltså en struktur som faktiskt liknar immunglobulinstrukturen som finns i cellmembranet. Och hämmar man den här signalen som den ger, då får man en påverkan på B-cellerna. Acalabrutinib görs av AstraZeneca. Och det är, tycker jag, lite intressant och spännande att det är ett svenskt bolag, svenskt-engelskt bolag, som tar fram den här. Och den kommer vi börja med att göra studier på nu med lymfom. Och det pågår redan nu studier i kronisk lymfatisk leukemi. Sanabrutinib är en kinesisk produkt. Kineserna kommer ju väldigt starkt nu i framtagna läkemedel. Framförallt i CAR-T-cellsproduktion. Så i Sverige har framförallt våra patienter med mantelcellslymfom, de har kunnat vara med i många studier. Annars är det tyvärr så att vi har lite för lite studier, tycker jag. Och det beror mycket på att det är så dyrt att göra studier. Så att man kan inte göra så många egna studier. Det tillåter inte kassan. Utan man måste vara beroende av läkemedelsindustrin för de flesta studierna. Och Sverige är ett relativt dyrt studieland. Det är billigare att göra studier i andra länder. Så vi blir ofta bortvalda när det gäller internationella stora studier. Med mantelcellslymfom har vi lyckats hålla flaggan högt. Det är ju ett lymfom som 110-120 får varje år i Sverige. Och där har vi en pågående studie med ibrutinib plus rituximab. Ibrutinib har ju inte blivit godkänt för mantelcellslymfom, trots att det är ett medel som fungerar, i varje fall en stund. Och det beror på att det är för dyrt. Men vi får använda det i vissa situationer inför en allogen benmärgstransplantation. Annars ett av de få preparaten jag har varit med om faktiskt inom hematologin som man har sagt att det är för dyrt för att använda. Men här kan man ju hoppas på att de andra kommer in och är lite billigare så vi kan använda det. Efter den här heter en RISH-studien, den pågår just nu och den gör vi ihop med England och den börjar närma sig färdig inklusion. Där är en randomisering mellan den här armen och bendamustin rituximab. Den här kommer följa på då där vi ger acalabrutinib och rituximab till patienter med mantelcellslymfom i första linje och som inte orkar med en BMS-transplantation. BCL2-hämmarna har kommit in som en väldigt intressant molekyl. Och innan man går in på BCL2-hämmare så måste man tala lite om apoptos, alltså naturlig död. Vi har ju en dödsklocka i våra celler. Det är ju bland annat därför vi inte kan leva längre än till 110 år, för att det blir åldrande faktorer som gör att cellerna dör till slut. Och det här använder sig också cancerceller av. Så de tar bort den här dödsklockan. Och det är en orsak till att man kan odla cancerceller hur länge som helst på labb. Vi har ju myelomceller här som växer sedan 60-talet i våra labb. Och det var det som gjorde att Pharmacia byggde upp hela sin diagnostika med allergitester. Det var den här patienten i Uppsala som man fick upp en cellinje på som gjorde IgE. Så kan man få bort den här
att man kan få BCL2 att fungera så man får igång den naturliga döden för tumörcellerna. Och så här ser det ut då, alltså en normal cell lever ett tag och sen så går den långsamt under i en åldrande process. Och vad cancercellen gör det är att den blockerar den här mekanismen. Och sen vad venetoclax gör det är att den tar bort den här blockeringen. Och på kronisk lymfatisk leukemi har det redan blivit ett preparat som används i kliniken. Här pågår det forskningen nu hur vi ska kombinera de här B-cellreceptorhämmare med venetoclax. Båda är ju tabletter också så man slipper de här vanliga problemen som finns med cytostatika vad gäller intravenösa infusioner. Och det är en helt annan, mycket mildare biverkningsprofil än cytostatika har. Ja, venetoclax heter den klyxa. En tablett vi använder just nu för KLL och mantelcellslymfom. Men det går väldigt bra att kombinera med antikroppar och B-cellsreceptorhämmare. Och då har vi plötsligt en cocktail här med antikroppar, kanske bispecifika, B-cellreceptorhämmare och så venetoclax, en BCL2-hämmare. Då har man plötsligt fått en cocktail som slår på tumörcellen utan att man ger några cellgifter. Så det här är lite framtidens scenario. Vi har en studie också för mantelcellslymfom som får återfall. Där har vi just en sån här kombination. Där använder vi lenalidomid. Också väldigt intressant preparat inom lymfombehandling som håller på att växa fram. För mantelcellslymfom är det redan godkänt. Och nu kommer godkända för follikulära lymfom när man ger det ihop med rituximab. Än så länge rekommenderar nationella vårdprogrammet att man gör det i återfallssituationen. Men i Uppsala har vi börjat att ge det lite som primärbehandling också. Alltså en kombination av lenalidomid och rituximab. Ja, min sammanfattning här är att det är en läkemedelsutveckling här. Lymfom och KLL. Och det är framförallt med den här antikroppssituationen. Att man leker med de här strukturerna som binder sig till celler. Än så länge är det rituximab som dominerar marknaden. Men det finns många andra antikroppar på gång. Bland annat mot CD19. Vi använder mindre cytostatika och det förefaller som att behandlingen håller på att bli mer effektiv och samtidigt mer skonsam. Och det är vi inte helt bortskämda med inom onkologin. Ofta har det varit så att man får mer effektiv behandling men det har varit mycket mer toxicitet. ...1751... 45 minuter skulle jag på med, så att jag tycker att det är ungefär vad jag använt just nu. Och då får Liselott ta över kanske. Stort tack Hans. Vi har fått några frågor under tiden. Men jag tänkte först bara här mot slutet så sa du pratade om nya läkemedel, man använde mindre cytostatika och det här förefaller vara mer effektivt och samtidigt mer skonsamt. Vad tror du, alltså, om man ser framtiden inom lymfomområdet, hur tror du att den kommer att se ut? Jag tror att de aggressiva lymfomen, där är fortfarande cytostatika en väldigt viktig del. Det kommer inte försvinna. Men man kan få tilläggseffekt med cytostatika. Och det är alltså de diffus storcelliga B-cellslymfomen, de aggressiva T-cellslymfomen, även Hodgkin. Där tror jag inte man byter ut cytostatika, utan där blir de här nya behandlingarna tilläggsbehandling. Men för de lite snällare behandlingen, där ofta felet ligger på apoptossidan
jag talar follikulära lymfom, kronisk lymfatisk leukemi. Där tror jag det blir, där kommer man gå bort mer och mer helt från cytostatika. Och det blir bara sådana här biologiska substanser. Mm. Jag har fått en fråga här med det här med bakterierna i tarmen här från Lars. Hej Lars. Alltså vi vet ju inte, han frågar om man ska ha någon bakterietillskott. Och det här är ju en jättebra fråga. Vi kan ju inte svara på det. Vad vi vet att man inte ska ha antibiotika om man ska ha ett bra immunsystem. Och får man antibiotika ska man ha det så kort tid som möjligt. Och det stämmer ju väldigt bra ihop med den här resistensskräcken som ju kommer över världen. Vi ska verkligen tänka efter, måste vi använda antibiotika? Och sen om det är något av dem på marknaden som gör att man får bättre tarmbakterier. Det är väl mer tveksamt, alltså för att vi är så sura i magsäcken så att väldigt mycket av det här som man tar i sig, det kommer ju inte ner liksom, utan när vi skulle ha våra funderingar då ska vi lägga ner bakterierna nedanför magsäcken så att man lägger ner det alltså i duodenum, i tolvfingertarmen. Ja, kan man inte då ta syresänkande medel och ge det? Ja, då blir det så att syresänkande medel ändrar också tarmfloran. Jag tror inte man ska äta omeprazol heller i onödan. Måste man ha en besvär, men det sätts ju in omeprazol som det gödslas med omeprazol inom sjukvården. Och framförallt så fort någon får kortison så får de omeprazol. Och det där det behövs inte alls. Det är bara de som är symptom som behöver omeprazol. Jag tror att någon som skapade oss, vem som det nu är, de såg till att vi skulle ha saltsyra i magsäcken. Så att jag tror man ska vara rädd om sin saltsyra. Jag brukar säga på klinik att man får vara sur i magen men ingen annanstans. Sen har jag fått en annan fråga här. Är det inte så att NT-rådet avråder regionen från att använda CAR-T vid diffus storcellig B-cellig lymfom? Nej, det är inte. NT-rådet har ju godkänt det. Så att, utan det som har varit problem, det har ju varit på hemmaplan. Att få logistiken att fungera. Läkemedelsbolagen har haft otroliga krav på att man ska uppfylla vissa krav på hur man tar hand om cellerna och alla led. Så det har varit ett otroligt jobb att bli certifierad. Och det andra är att det har varit ekonomiska bekymmer. För man har inte haft de här pengarna i kassan att lägga ut. Så mycket pengar. Det är ju ett problem när man ska betala hela kostnaden dag ett. De flesta andra, till exempel Imbruvica, alltså i Brutinib, där betalar man ju istället varje månad en stor avgift. Men det delas ändå upp. Alltså här lägger man upp alla pengar på en gång. Och sen kanske patienten flyttar till en annan region. Så man inte ens får... Så att någon annan får nytta av behandlingen. Ja, det stör de ekonomiska systemen och de här våra hälsoekonomer brottas ju med det här. Hur ska man finansiera den här typen av behandlingar som kostar så mycket dag ett? Ja, jag har fått in ett par frågor från annat håll också. Vi har en som undrar lite grann om sambandet mellan autoimmuna sjukdomar och cancer. Om man har flera sådana, har man större och har också haft typ Hodgkins, har man större risk att få annan form av cancer och så vidare i framtiden, eller hur? Om man har reumatiska sjukdomar så har man ett retat immunsystem och det gör en liten ökad risk för lymfomutveckling. Mm. Och speciellt har det varit reumatid artrit och och Sjögrens syndrom som är en annan sån här ganska vanlig reumatisk sjukdom. Och det är ju kopplat till att B-cellerna ligger och snurrar hela tiden i celldelningar på ett sätt som man inte riktigt gör i normala hos de som inte har de här sjukdomarna. Så det är en liten risk och den bästa skyddet det verkar vara att ha kontroll på reumatiska sjukdomen. Och det har man ju fått nu med de nya läkemedlen. Så att jag tycker det har minskat. Antal patienter som kommer till mig med reumatiska sjukdomar har minskat ordentligt. Framförallt på RA-sidan.
När det gäller risken att få nya sjukdomar så har man en ökad risk. Om man har haft en cancer så har man faktiskt en ökad risk att få en cancer till senare. Både på något sätt inbyggt i systemet och att man är lite skörare för att få cancer. Men även då att vissa läkemedel som man ger, till exempel cytostatika, framkallar ju cancer och även strålning framkallar cancer. Men de riskerna är ju ändå enormt mycket mindre än den behandlingsvinsten vi har. Vi försöker komma ner så mycket som möjligt med strålbehandling. Och det har ju skett under den tid jag jobbat sedan början på 80-talet, så ges det ju mycket, mycket mindre strålbehandling, framförallt till unga personer. Att det är ju, jag ska säga att det är en sjättedel, en sjundedel i fälten i fältstorlek. Och det kommer ju leda till att det blir mycket mindre sena biverkningar. Och vi har också, förutom det, har vi gått ner i dos med en 30-40%. Så att jag tror inte att strålbehandling ska vara något stort problem framöver. Som det är faktiskt nu när vi ser de som behandlades på 70-80-talet. Mm. Jag har också fått en fråga. Om det finns något generellt man kan göra för att det här, i det här fallet var det då att minimera risken för återfall av B-cellslymfom? Det är en lite svår fråga att svara på. Om vi tar ett aggressivt B-cellslymfom så ger vi all behandling på 2,5 månader ungefär. Och sen ger vi inget mer behandling. Och det är många, jag har varit med i flera studier där vi har försökt ge olika underhållsbehandlingar. Till exempel med rituximab och med andra läkemedel under 2-3 år för att hindra återfall. Men ingen av de studierna har fallit ut positivt. Så att just nu så är de aggressiva lymfomen, där finns det inte något tecken på att underhållsbehandling är bra. För de snälla lymfomen, där finns det en del som talar för att man kan undvika återfall om man tar långa underhållsbehandlingar. Å andra sidan så får man då en biverkningssida som börjar bli lite problematisk när man ger ett preparat under lång tid. Och det finns studier som visar att man kan också vänta och så kan man sätta in behandlingen istället vid tidigt återfall och att det inte är någon skillnad. Så att underhållsbehandling, vi har ganska lite underhållsbehandling just nu. Vi har det för mantelcellslymfom, har vi 3 års underhållsbehandling med rituximab. Men det är väl den enda diagnosen, tror jag, som vi har det. Myelom har ju mycket mer sina underhållsbehandlingar. Mm. Inom myelomområdet är det väldigt vanligt att man går långa perioder med det. Så. Mm. Vi har också en fråga om behandlingarna ser likadana ut över Sverige eller om det skiljer sig? Alltså Sverige har ju väldigt lik sjukvård om man ser generellt. Men det är klart det är små skillnader. Och ser man till exempel på CAR-T så har ju de olika regionerna haft olika svårt att lösa de här hindren som har varit. Så att det är ju flera som inte har kommit igång där. Lund var först att ge CAR-T-cellsbehandling. Så att visst skiljer det sig. Och sen har vi lite lokala skillnader. Speciellt vid behandling av återfall. Men förstahandsbehandlingen är väldigt lika, bland annat för att vi skriver nationella riktlinjer. Så att jag tror att det är inget land i världen har mer lik sjukvård än Sverige. Men det där får ju ni hålla ett öga på, för att det är ju lite er uppgift att sätta tummen i ögat på om det blir skillnader. Ja, men det vi ser så är det väl ändå skillnader hur man använder läkemedel, nya läkemedel i regionerna. Även om de skillnaderna är större inom myelomområdet än inom lymfomområdet, så ser vi ändå att lymfom-KLL, att det finns skillnader, absolut. Ja. Och det tror jag är någonting som vi måste mer i framtiden verkligen bevaka och se till. Och där kan man väl också tro att, jag menar, de regioner där man håller på mycket med kliniska studier, där lär man sig använda nya läkemedel, vet hur man ska hantera, för att, jag menar, alla läkemedel har ju någon form av biverkan, även om det är, ja,
Det kan vara i varierande grad. Men man ska också veta att Norge har ju alltid varit sist med att föra in nya läkemedel. Och där ska alla vara överens jämt. De ligger alltså 5-10 år efter oss. Det finns en viss vinst att vi inte är helt lika och att man får de här skillnaderna. Ja. Och att man kan visa att någon blir van vid någonting. Så man ska inte, jag tror man ska se det lite, ha lite distans till det här. Mm. Och tänka att det är inte riktigt bra att vara helt lika heller. Mm. Någon måste ju vara först. Någon måste vara först. Ja, så är det ju, absolut. Det har ju varit lite mindre grej då att vara först. Va? Och därför så försvarar jag lite grann den här. Ja, men det är bra. Annars så får vi inte nyheter heller. Så att, ja, det ligger någonting i det också. Mm. Ha, en fråga till då. Hur stor andel av aggressiva B-cellslymfom får effekt av R-CHOP? Och hur stor andel återfaller inom 2 år? Ja, alltså till de som har en väldigt ilsken bild av sitt aggressiva lymfom. Vi kan ju titta på olika riskfaktorer. Och är man under en 65-67 år, då lägger vi till ytterligare ett cytostatika till CHOP som heter etoposid. Så att de äldre får ju aldrig det här, utan det här är ju till yngre. Och det är inte någon åldersdiskriminering, utan det är för att studier har visat att det blir för mycket biverkningar. Att man klarar inte det när man blir äldre. Så att av de här allra värsta vi ger då, vepicid, så lyfter vi siffrorna från att ge lite grann genom att, än att bara ge husesvin CHOP då. Så att, men att säga några exakta siffror, det är svårt att säga eftersom vi väljer ut de som har sämst prognos. När det gäller aggressiva B-cellslymfom kan man ju säga ungefär på, är man 20 år så har man 90% chans att bli frisk. Är man 30 eller 80% och sen går det ner successivt. Så åldersfaktorn är väldigt viktig. En förutsättning för att man ska ha stor chans att bli frisk, det är att man kan få rejält med cytostatika om man har ett aggressivt B-cellslymfom. Jag kan inte riktigt, så att det är en jättesvår fråga när man inte vet ålder och inte riktigt vet riskfaktorerna. Mm. Mm. Vad menar du med att ta kontroll över RA, har jag fått också en fråga. Ja, det är de här biologiska läkemedlen som finns där. Rituximab till exempel ingår. Och TNF-hämmare. Och, så att man inte får sängar, att man inte får de här stimulerar B-cellerna med sin autoimmuna sjukdom. Och det, har man kontroll på sjukdomen så märker man ju det att man inte har ont i lederna, man har normal sänka. Och då tror jag man minskar risken. Men även om man inte har kontroll så är risken ändå ganska liten. Men större än normalbefolkningen. Nu har vi faktiskt gått lite över tiden här, men ja. Så har du något avslutande, Jennifer, eller? Ja, jag kan ta en sista fråga här också då. Och då gällde det just då B-cellslymfom stadie 3, om man har blivit behandlad. Och hur liksom ser återfallsrisken ut över tid efter? Liksom, finns det någonting man kan säga om det? Mm. Har det gått 2 år efter avslutad behandling, då återfallsrisken väldigt liten. Och det är så liten så att vi, i varje fall i Uppsala, vi slutar alla kontroller då. Då får man själv höra av sig om man misstänker återfall. Man räknar att efter, om det har gått 2 år utan tecken på sjukdom, så återfallsrisken ungefär 4-5%. Ja, och det är märkligt att gör vi sådana här livskvalitetsstudier så har man mindre oro om man slutar kontrollerna än om man fortsätter kontrollerna. Så att vi trodde ju att kontrollerna hade någon form av ångestdämpande effekt, men det var tvärtom. Och tittar vi på hur man gör i Danmark och Sverige vad gäller regelbundna datotomografier för aggressiva B-cellslymfom, där man i Sverige gör det vid symptom och Danmark gör det liksom var tredje månad, så finns det ingen skillnad. Så att vi gör det, de flesta gör det alltså vid
när man misstänker något återfall, då gör man en datortomografi. Sen finns det undantagsfall när det har varit svårbedömt i förloppet, då får man göra datortomografier. För de snällare lymfomen, de måste man ju följa med datortomografier på ett annat sätt, för där märks det ju inte på samma sätt om man får återfall. Nej. Har åldern, alltså när man den ålder man är i, har den någon betydelse? Den har stor betydelse för prognosen. Alltså att, men för återfallen tänker jag, alltså, men även efter 2 år. Nej. Utan det är mer om man får ett återfall. Liksom, eller? Mm. Ja, det gäller för alla. Har det gått 2 år, så, oavsett ålder, så har det gått 2 år för ett aggressivt BSL-symfom, så har man mycket liten risk att få återfall. Vad bra! Stort tack allihopa, och framförallt Hans Hagberg, för att du har tagit dig tid idag ikväll. Och imorgon så är vi tillbaks igen. Vilken tid, Jennifer? Imorgon är det klockan 16. Då har vi ju ett, det blir väl inte riktigt en föreläsning utan mer ett samtal då med patient. Perspektivet. Och där pratar vi stamcellstransplantation och ja, där finns det också kanske möjlighet att ha mer av en diskussion också. Så hoppas jag. Så att, om ni inte redan har anmält er, så är det bara att gå in och ja, anmäla er eller mejla mig direkt. Det går bra också. Så varmt välkomna även på det. Mm. Stort tack allihopa och välkomna tillbaks imorgon. Ha en trevlig kväll. Tack. Tack.